Skogsbruksplanen är ditt verktyg nummer ett för att fatta rätt beslut i rätt tid. Den är helt enkelt din grund till ett framgångsrikt skogsägande. Hur förenklar planen din vardag? Skogsbruksplanen ger dig kontroll över ditt innehav och en värdefull översikt över dina tillgångar och ditt skogstillstånd. Totalbilden av ditt innehav gör att du kan planera din ekonomi, kassaflöde och skattesituation på kort och på lång sikt. Dessutom beskrivs varje skogsbestånd i detalj, där du kan se träslag och vilken ålder skogen har. Till varje unikt bestånd finns skötselförslag, anpassade efter skogsproduktion och naturvärden. Något som gör det enklare att uppnå dina mål med skogsbruket. I planen beskrivs värdefulla natur- och kulturmiljöer på fastigheten. Det hjälper dig ta rätt hänsyn i skötseln och ger dessutom möjlighet att certifiera ditt skogsbruk. Planen är digital och tillgänglig i mobilen, via surfplattan eller datorn. Något som förenklar dialogen med din virkesköpare och andra delägare. I den digitala kartan ser du fastighetsgränser och nytagna flygfoton. Det gör det både lätt och roligt att navigera i terrängen ute på skogspromenaden eller inspektionen efter den senaste stormen. Dessutom är din skogsbruksplan ett värderingsunderlag och en förutsättning för exempelvis generationsskifte eller belåning av fastigheten. Som en unik tjänst till dig som virkesleverantör uppdaterar vi din skogsbruksplan varje år utan kostnad. Det ger dig aktuella uppgifter som beskriver skogens tillstånd just nu. Med din plan hos oss blir det enkelt att bruka skogen aktivt. Med välskött skog och god ekonomi som resultat. Vi tycker det ska vara enkelt och roligt att äga skog. Med din plan hos oss får du full kontroll över dina värden.